här ubåtsjakterna i Stockholms skärgård på 80-talet så handlar det mycket om hur man lurar ett folk och hur man lurar en regering. Det är alltså vad som heter då deception på engelska. Alla då trodde, eller 99,9% av alla journalister som skrev i större tidningar och så vidare, trodde ju då att det handlade om sovjetiska ubåtar. Och så visade det sig efterhand att det framförallt handlade om brittiska amerikanska aktiviteter där man låtsas som man var ryssar för att pigga upp svenskarna lite grann och få dem lite mer alerta, om man säger så. Men det här att formulera, förändra och manipulera media är egentligen samma typ av problematik. Alltså att man, som jag nu ska snacka om när det gäller Libyen och som gäller alla de här krigen. Och jag skulle säga att Libyenkriget, ja, är samma typ av krig som Irakkriget. Det är bara det att man var betydligt mera sofistikerat när man startade Libyenkriget. Och man fick då, som sagt, som har sagts här tidigare, man fick ju med folk som då tidigare har uppfattats som någon typ av krigsmotståndare blev plötsligt entusiastiska för kriget. Det man kan börja med att titta på, det är vad som kallas den arabiska våren. Och där man då jämställer vad som skedde i Egypten och Tunisien med vad som skedde i Libyen. Och det blir en sån här märklighet. Alltså det första man kan se på, det är det att till exempel Frankrike var oerhört entusiastiskt för att stödja diktatorn i Tunisien, Ben Ali. Man lovade då stöd med att kunna slå ner demonstrationerna. Så var det inte när det gäller Libyen. Det var tvärtom så att allt pekar nu på att det fanns en planering flera månader förväg för att gå in i Libyen med militärstyrkan. Och det är också som det som slår en, det är det att de statsledare som flera av de här arabiska vårens demonstrationer riktade sig mot var de som mest stödde då rebellerna i Libyen. Alltså då Qatar och Saudiarabien, men också Tunisien, Egypten och sådär, stödde då rebellerna i Libyen. Och det är samma sak som tidigare talare snackade om när det gäller Syrien. Det är samma typ av problematik. Och det kan börja med, det är en norsk journalist som berättade när han kom till Benghazi ett par dagar efter de första demonstrationerna hade startat. Och redan från dag ett så fanns det ett professionellt presscenter som tog hand om alla journalister. Hela var väl organiserat från dag ett. Och det sker inte utan en viss planering. Det andra som han berättade, som var, jag tyckte var intressant, det var att när han efter ett par dagar, fortfarande i februari 2011, kom ner i receptionen mitt i natten, så strömmar in då en 50-tal specialstyrkor från Qatar. Och det sker heller inte av liksom en tillfällighet. Det är inte bara så att man kan... När man skickar in specialstyrkor så finns det en viss planering i förväg. Och webbsida som ligger nära den israeliska militära underrättelsetjänsten skrev att det var cirka 100 specialstyrkor från USA, Storbritannien och Frankrike på plats redan då 25 februari. Och det betyder, jag menar, om det nu är riktigt, men det, man kan säga att det finns en hel del som pekar på det. Att åtminstone fanns det ganska mycket brittiska specialstyrkor på plats. Och det ganska snabbt även betydligt fler. Och det som också
visar att det fanns en viss planering. Det var hur rebellerna agerade. Den vice ambassadören för FN-ambassadören för Libyen som snabbt efter ett par dagar då också gick ut med och sa att det här, att han gick in på oss och stödde rebellerna, så att säga då. Och han hävdade då att folkmordet har redan börjat. Och han hävdade att det var legosoldater som hade satt in i stor mängd. Och det här var alltså den 21 februari. Det var alltså efter demonstrationerna började egentligen cirka den 15 februari. Och redan från dag ett, alltså innan den första veckan, så säger han då att the genocide has already started. We are expecting a real genocide in Tripoli. The airplanes are still bringing in mercenaries to the airport. We are calling on the UN to impose a no-fly zone on Tripoli, to cut off all supplies of arms and mercenaries to the regime. We warn all African countries which are sending their soldiers to fight with Gaddafi that these soldiers will not return to their countries. We call on the UN Security Council to use their principle of the right to protect, to take the necessary action to protect the Libyan people against the genocide. Och det säger han alltså efter några dagar när det har varit några demonstrationer och några och militära kamper mellan rebeller som har tagit upp vapen. Men alltså det har dödats alltså tiotals personer, kanske över hundratal, men det handlar om the lower hundreds, som de säger då. Alltså det fanns från början, från dag ett, så hade man bestämt sig för att man skulle ha en no-fly zone, och man hade bestämt sig för att man skulle köra responsibility to protect för att få igenom en internationell intervention utan att någonting egentligen hade hänt. Det hade dödats mycket fler folk i Egypten vid den här tiden. Det hade dödats enligt officiella siffror 840 demonstranter då, i de här viss våldsamhet, så säger jag också då, trots att de egyptiska demonstrationerna inte var våldsamma, hade någon beväpning överhuvudtaget, så hade det dödats ganska mycket folk, och betydligt fler än vad som hade dödats i Libyen den här tiden. Trots det så spelade det ingen roll. Så att och det som, när man talade om mercenaries eller legosoldater då, så var det så talade man då också om svarta libyer. Och det blev en massaker på svarta libyer som en del då hävdar att det var på grund av att man då snackade om legosoldater. Alltså det blev massor med svarta libyer, hängdes i lyktstolpar och de av rebellerna. Så att om man nu ska gå in på frågan om en folkmord, alltså om någon typ av etnisk konflikt, så var det snarare så att FN skulle kunna argumentera för att man skulle gå in på Gaddafis sida i konflikten. Därför att där var det en reell etnisk, så att säga, etnisk dödande då. Och det är alltså någonting som inte stämmer i den här hela den bilden. Och varför det inte kom fram, det måste man ju också fråga sig. Hur kommer det sig att den informationen som nu finns tillgänglig och som finns alltså massiv information om, inte alls kom fram de första dagarna? Och det tyder också på en viss planering. Att man visste precis. Det här presscentret i Benghazi visste precis vilka personer som skulle intervjuas och vilka som inte skulle intervjuas. Och säger då Amnesty på ett tidigt
chefen för Amnesty i Frankrike säger då att Gaddafi har fört in legosoldater som då, och den human rights-representanten i Libyen säger då att Gaddafi har fört in legosoldater från afrikanska länder. Det här måste stoppas. Alltså, de har uppenbarligen fått rätt att döda alltså vem som helst, alla civila och så vidare. Och sen efter ett halvår så säger samma Amnesty-chef i Frankrike att det var rykten om att det hade varit legosoldater. Men det har visat sig vara fel. Och det är en, och egentligen så fanns det alltså en betydande mått av rasism i Libyen, och inte minst i norra och nordöstra Libyen, där då hade det hade varit rasistiska upplopp på alltså år 2000, där hundratals personer hade dödats på bland libyska svarta då, och mycket alltså invandrare som kom in. Det kom ju hemskt många invandrare till Libyen som arbetade i de libyska oljeinstallationerna för att sedan kunna betala sin resa till Europa. Och det fanns en omfattande maffia i Benghazi och Misrata som smugglade människor till och tog betydande betalt och fick alltså då tiotals miljoner tjänar de på den här smuggeltrafiken. Och som då stoppades i 2009 av något avtal mellan Gaddafi och Italien. Där man då, där italienarna då skulle patrullera vattnen mellan Libyen och Italien och stoppa den här trafiken då. Och det betyder ju två saker. Alltså det betyder ju då att den här människosmuggelmaffian fick ju inte sina miljoner då, som man fick tidigare. Och det andra betyder att det blev ganska mycket svart folk i norra Libyen, vilket i sin tur förstärkte den rasism som fanns där. Och den här upploppen har säkert ganska mycket med det att göra då. Och det var inte riktigt så den bild som presenterades i västliga media, att det handlade om rasistiska upplopp mot svarta gästarbetare, så att säga. Istället så var det så att att man pekade på att säkerhetsstyrkor hade skjutit demonstranter. Och att hur många var ju då, det handlade då kanske om tiotals eller något sånt där då. De inledande dagarna. Men vad som egentligen skedde där är inte alls helt klarlagt. Det finns Al Jazeera, som spelade en central roll i det här sammanhanget, gick ut med en film som sa att det var den här grovkorniga amatörvideon då, som fick världen att förstå att vad som skedde i Libyen då. Och då ser man demonstranter som springer, och sen så hör man skjutande då, och det är uppenbarligen så att det är något, folk som skjuter mot demonstranterna. Men sen så när man får se en längre version av den här videon, så ser man då att det är en regimtrogen demonstration då, med grön flagga och så vidare. Och att vem som skjuter är inte alls klart då. Och det är säkerligen inte säkerhetsstyrkor som skjuter mot en regimentusiastisk demonstration då. Så att det är en mycket pekar på att det var krypskyttar då, eller alltså snipers, som då sköt mot demonstranterna. Och vem de här krypskyttarna var är då inte klart. Och det finns en annan stad som heter Al-Baida, så finns det då sån här också YouTube-filmer som visar då hur det skjuts demonstranter då.
Men av allt att döma så skjuts de här demonstranterna från något hustak då. Och filmningen sker också från hustak. Och det verkar som en samordning mellan skytt och filmare. Precis som man kan säga när det gäller Syrien idag då, att det är hemskt mycket såna här bomber som man ser, explosioner då, med svart rök som stiger mot skyarna och sånt där. Och så säger tv-reporterna att det här är granater som skjuts då av regeringsstyrkorna. Men det blir ju inte då framförallt svart rök från de här granaterna då. Så att det verkar, alltså det är inte så att folk står och filmar normalt hela tiden, utan det är samordning mellan filmkamera och explosioner. Va? Och den typen av ting har man kanske inte alltid förstått. Alltså att det är när man manipulerar media, så manipulerar man, så är det inte liksom då folk som är då propagandister, som är journalister framförallt. Alltså. Utan det är folk som tror på vad det är de ser. Och de kan inte tolka det de ser, därför att man har manipulerat själva händelserna. Och det är samma sak som man säger när det gäller de här ubåtsincidenterna då. Att man har en händelse med en sovjetisk ubåt 1981 utanför Karlskrona. Och sen så tror man då att allting som kommer därefter är sovjetiska ubåtar. Och så visar man upp massa ubåtstorn eller massa periskop inne vid Muskö och sånt där då. Vilket är helt absurt från en, så att säga, militärt operativ synpunkt då. Men istället så är det liksom, handlar det om helt enkelt att förföra den här kanske mindre kompetenta journalistkåren då. Och de som var drivande framförallt i det här var ju då Al Jazeera. Al Jazeera är ju intressant på många sätt. Därför att Al Jazeera uppfattades som fientlig till USA när det får kring år 2000 och sånt där. Så i samband med Afghanistanskriget så bombade amerikansk flyg Al Jazeeras station i Kabul. Va? Och man bombade, alltså 2002. Och sen så bombade man Al Jazeeras station i Bagdad 2003. Va? Och det var allvarliga förslag om att bomba Al Jazeera huvudkontor i Qatar 2005. Men nu talar Hillary Clinton om hur fantastiskt Al Jazeera är. Va? Nu har det liksom plötsligt, allting har vänts upp och ner. Och så finns det vissa WikiLeaks-dokument som säger då att man fick en deal med Al Jazeera 2005 då, alltså när det gällde DIA fick, alltså man, Al Jazeera blev liksom tvungna att rensa lite grann i vad de publicerade då. Men sen efter det, så har det skett från 2006 tror jag det var, så skedde det också att man skulle anpassa Al Jazeera mer till den västliga språkbruket, eller vad det heter. Men vad som skedde också i, ja, alltså vad kan, alltså om jag hoppar tillbaka en sekund bara, så hade BBC en intervju med en turkisk oljearbetare som hade flytt liksom då, va? Han säger då att we left behind our friends from Chad. We left behind their bodies. We had 70 to 80 people from Chad working for our company. They cut them dead with pruning shears and axes, attacking them, saying, you provide troop for Gaddafi. The Sudanese, the Chadians were massacred. Och det, alltså de här, det var omfattande massaker av liksom hundratals av svarta. Och det vid en tidpunkt då det ännu inte hade liksom dödat särskilt många icke-svarta, om man säger så då. Och det liksom blir en, det är ganska, och det var alltså då de här rebellsfolket som dödade de här svarta då. Så allting blev
det är en ren orwellisk situation kan man säga. Men vad som skedde efterhand, det var att man sa att det så dödades demonstranter, som är då osäkert vem som egentligen dödade då. Sen så sa man att det var nödvändigt med en sån här no-fly zone som skulle då, det första som sades det var ju att Gaddafi flög in legosoldater och därför måste man ha en no-fly zone. Det andra var liksom att Gaddafi använde egna flygplan för att bomba sitt eget folk. Och det hävdades då med betydande kraft. Alltså då, det var Al Jazeera och Reuters hade då att what we are witnessing today is unimaginable. Warplanes and helicopters are indiscriminately bombing one area after the other. There are many, many dead. Our people are dying. It's a policy of scorched earth. Every 20 minutes they are bombing. Och det gick ju då ut över hela världen. Och så fann man då att så gick ju då inte frågar man då den amerikanska försvarsledningen vad de hade för uppgifter och sånt där. Och de sa då att vi har inte sett till någon bombning överhuvudtaget. Och de följde då allt från satellit. Alltså både Robert Gates och Admiral Mullen som var Chairman John Chief of Staff sa att Admiral Mullen sa liksom då att we haven't seen any bombing whatsoever. Och ryssarna sa samma sak. Va? De sa att vi följer allt från satellit. Det har inte varit någon bombning av civila mål. Alltså. Saif al-Islam bekräftade att det hade varit bombning av någon oljeraffinaderi som man då vid något tillfälle att man skulle förhindra att det föll i händerna på motparten så att säga, va? I de här, under de här kamperna. Men det hade alltså inte varit några, sa man, av civila områden och det var alltså journalister på plats i Tripoli där de här bombningen skulle ha skett. Och det hade uppenbarligen inte varit någon bombning där. Va? Det var alltsammans var ren lögn. Men ändå så lyckas Obama till exempel säga att det var bombning av civila. Och att allt det här legitimerade då en no-fly zone. Vilket egentligen inte var en no-fly zone utan en ren massiv bombning av libyska styrkor och till dels civila. Så att jag vet inte hur mycket, nu har jag glömt att titta på klockan här. Gå på. Ja. Men det som var avgörande för det västra ingripandet var inte det här då. Och det var liksom osäkerhet även på utrikesdepartementet i Oslo om att det var, om det var riktigt att det hade bombats och sånt där. Och att när det, om det var verkligen några, det fanns alltså folk som satt centralt vid Jonas Gahr Støre som utrikesminister. Som sa då att det här med legosoldater fanns det nog ingen täckning för och sånt där då. Men vad man trodde på, och som jag också trodde på i och för sig då inledningsvis, det var då att de libyska styrkorna skulle gå in i Benghazi och att det skulle bli ganska blodigt. Och vad som sades av de här ledande representanterna från rebellsidan och samma sak, exakt samma ord hela tiden användes då av såna här som senator John McCain och Joe Lieberman som tillhör den här neokonservativa aktivistgruppen med framförallt nära band till Israel då. Så vad de sa då var att det skulle bli ett nytt Rwanda
Det skulle bli en massivt dödande. Dennis Ross, som också hör till den här gruppen, som tillhör National Security Council och som är alltså då Mellanöstern rådgivare för Obama. Han sa ju då att vi kan räkna med 100 000 döda om Gaddafis styrkor går in i Benghazi. Han har lovat att döda, han har i sitt tal lovat att döda, gå från hus till hus och döda folk. Och han snackar om dem som råttor, rats. Och det, men när man läser Gaddafis tal så stämmer ju inte det då. Det är inte, jag menar, man kan ju säga att Gaddafi är galen på många sätt, alltså i och för sig. Men det, när han snackade om de här råttorna och sånt där, så gällde det utländska agenter. Det gällde de som var de militära rebellerna och det som var, han betecknade som al-Qaida då, som var alltså de extremislamistiska grupperna då. Och när de libyska styrkorna gick in i Misrata, som är ju då en stad på 300 000 då, så var det en hel del dödande då. Och det var enligt de här sjukvårdssiffrorna, enligt Human Rights Watch och sånt där, så var det 250, på en och en halv månad så var det då 250 personer som hade dött då. Av dem, och sen så var det då en 950 som hade skadats, och av dem så var det 22 kvinnor. Och det tyder då inte på ett så att säga ett massivt dödande av civila, så att säga det var. För då hade det varit kanske mera närmare 50% kvinnor, så att säga, som hade skadat dem. Och ändå så handlar det här om vid den här tiden relativt låga siffror för ett inbördeskrig, så att säga. Och den, och alltså det kanske viktigaste märkligheten när det gäller skillnaden mellan Egypten, Tunisien och ena sidan, Libyen och den andra sidan, det är att Egypten och Tunisien så var det fredliga, konsekvent fredliga demonstrationer hela vägen. Medan i Libyen så tog man till vapen redan efter två dagar eller sånt där. Alltså då angrep man ett antal militära förläggningar och beväpnade sig. Och om man, och på egyptisk och tunisisk sida så visste man ju att det här hade varit en katastrof. Därför att det hade varit en ren självmordspolitik om man inte räknade med att få en utländsk intervention. Och det betyder att de som ledde den här operationen bland de libyska rebellerna, de ville ha så många döda som möjligt för att legitimera en utländsk intervention. Och då var det här avtalat med folk från början. Och det finns alltså betydande ting som pekar på att just det är fallet. Alltså att det var så, till exempel så delades vattnen mellan Storbritannien och Frankrike i utanför Libyens kust i två delar, så att säga, så man fick var sitt ansvarsområde. Och det är en typisk sån sak som man gör i militära operationer. Alltså man måste ha, när det gäller ubåtsoperationer så är man antingen, så opererar man tillsammans med en annan ubåt, och den ubåt som man inte opererar tillsammans med är automatiskt en fiende. Det betyder att man alltså måste dela upp vattnen mellan olika kommandostrukturer om det inte är en gemensam kommandostruktur. Och det tyder alltså på att man redan från mitten av februari räknade med att det här skulle bli en militär konflikt. Det var också så att man hade en, från november så planerar man en militärövning, en flygövning som skulle angripa en diktatur, alltså konflikt med en diktatur söder om Frankrike.
Och eftersom Frankrike var allierad med de som inte var, alltså alla utom Libyen då, så betyder det kort sagt att man från 2 november, som den här lades ut, den här webbsidan, planerade för en övning för en bombangrepp mot en diktatur, eller mot Libyen. Och den övningen, alltså man kan säga att det här var en övning och det kunde vara vad som helst, men om man ska göra ett faktiskt angrepp så kan man göra alla förberedelser under täckmantel av en övning. Så det betyder alltså att man kan, att om man ska se på ting, försöka se vad är det för förberedelser som har gjorts. Så det här är typiskt en sån sak som man ska se på. Sen är det också kanske av avgörande betydelse att säga att okej, NATO skötte luftkriget, men markkriget till synes sköttes av libyerna. Men det stämmer inte. Alltså det var, allt pekar nu på att det var brittisk ledelse, ledning, nu snackar jag norska. Det var brittisk ledning för till exempel angreppet mot Tripoli. Men man kunde inte ha britter som gav order till de islamistiska styrkorna, som alltså de libyska rebellerna som hade lite militär erfarenhet var ju framförallt de här islamistiska styrkorna som hade opererat i Afghanistan och i Irak och som då amerikanerna på den tiden beskrev som Al-Qaida. Och det var de styrkorna som man hade att mobilisera. Men då kunde man inte ha britter som gav order till dem. Så istället hade man liksom då ett mellanled som var Katars specialstyrka. Så att det var framförallt Katars specialstyrka som spelade en roll över hela, delvis var det emiratiska specialstyrkor och jordanska specialstyrkor. Men framförallt var det Katars specialstyrka som var, och en del säger att det var, alltså då den officiella siffran säger, talar om då hundratal i alla regioner då va. Men alltså någon knuten till, som journalist som stod nära fransk underrättelsetjänst, hävdade att det var 5000 specialstyrkor från Qatar. Och de fungerade som alltså då ett interface, alltså då mellan den brittiska ledningen och de libyska islamisterna. Så det var en, i det avseendet så kan man säga att det var en ren, att operationen var en västlig operation både så, när det gäller luftkriget och när det gäller markkriget. Och det var men man använde libyska, alltså inte minst libyska islamister, som då den senare ledaren för National Transitional Council, Jalil, då, hade lyckats få ut från fängelse 1000 stycken då, de 2 åren innan då, så som justitieminister. Så att det, plötsligt så är de hans liksom liberala fängelsepolitik visar sig vara då att han har förberett de här markstyrkorna då för sin egen operation. Så att det är en, alltså jag uttrycker mig kanske lite kritiskt. Man kanske ska gå över på ett par andra ting. Vad är det som ligger i botten? Alltså det finns ju många skäl till att man angriper Libyen. Men alltså ett skäl som kom upp tidigare var ju att olja är inte helt ointressant när det gäller det libyska fallet. Och att närmare 50% av de afrikanska oljereserverna finns i Libyen. Och det är någonting som man lägger märke till i vissa huvudstäder. Men kanske mer intressant är en intervju som gjordes med den tidigare SACEUR, alltså den överste kommenderande för NATO-styrkorna i Europa, Wesley Clark. Han berättade då 2007 om sina erfarenheter från hösten 2001. Och där han då säger att han kom då 10 dagar efter händelserna vid World Trade Center, alltså kring 20 september 2001,
så kom han till Pentagon och skulle besöka Rumsfeld och några generaler i John Chief of Staff och sånt där. Och då var det en general som drog in honom på sitt rum och sa att vi har redan beslutat om att gå till krig mot Irak. Jaså, säger Wesley Clark, varför det då? I don't know. Antagligen är det liksom för att vi har en bra militär som kan ta ut regeringar. Men vi vet inte hur vi ska handskas med terrorister. Och det var nog inte så egentligen. Alltså. Men sen så kommer Wesley Clark tillbaka en månad eller några veckor senare då, i oktober. Och så frågar han samma general då, så kommer han in på hans rum då och frågar samma general: är det fortfarande så att vi ska gå till krig mot Irak? Och då säger han, kanske jag tar citatet direkt, det är ganska... Då säger han att it's worse than that. Och sen så he took a piece of paper that came from Secretary of Defense Office today and said this memo describes how we are going to take out 7 countries in 5 years, starting with Iraq and then Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan and finishing off with Iran. Och det var alltså, man skulle ta, nu så lyckas man ju inte med det här på 5 år va? Men om man ser på de länder som nu har varit krig i senare år och sådär, så är det liksom samma länder som det handlar om. Det handlar om alltså att ta ut Irak, Syrien, Libanon, Libya, Somalia, Sudan och finishing off with Iran. Och det handlar om olja. Alltså alla handlar om olja. Och för att Syrien och Libanon handlar framför allt om Iran. Alltså det, den amerikanska hållningen har hela tiden varit att man kan inte börja ett krig mot Iran utan ha liksom tagit ett krig mot Syrien och Libanon då, eller Hezbollah i Libanon då. Alltså det är därför att de kan skada Israel så mycket. Så att det är en, så det var nödvändigt att ta ut Syrien före Iran. Och det har ju varit en dispyt alltså då, om man ska angripa Iran direkt eller om man liksom då ska ta ut Syrien först. Så att oerhört mycket pekar på att Syrien handlar om Iran. Och Libyen och Syrien är helt kopplade samman. Och Somalia handlar om kontroll av sjövägen och så vidare. Så allt samman handlar om olja. Och det handlar inte om olja för amerikansk konsumtion framförallt. Och det finns ett Defense Policy Guidance från 1992 som jag tror är viktigt och som skrevs då av alltså den som höll i penna var Khalisa tror jag, som senare blev FN-ambassadör. Han sa då att det viktiga när det gäller för oss det är att kontrollera Persiska viken, alltså inte för egen konsumtion så att säga, utan för att kunna kontrollera andra länder. För att i framtiden så kan det vara vissa länder som kan, alltså vissa stater eller makter som kan vara rivaliserande mot USA. Och de får inte få kontroll över de här oljeresurserna. Så vi måste förhindra kontrollen av oljeresurserna för att på det sättet kontrollera de stormakter som eventuellt i framtiden skulle kunna vara ett hot mot USA. Och det var ju det som sades lite tidigare idag. Alltså att det här handlar inte om, framförallt om Iran eller Irak eller Libyen eller Sudan eller så vidare, som man också har ju haft ett krig. Utan det handlar framförallt om Kina. Och för att Kina inte i framtiden ska kunna fungera som en riskabel makt i relation till USA. Och då måste man, som någon ledande amerikan som jag träffade sa, att man we have to squeeze the Chinese as they squeeze the Japanese.
som då egentligen handlar om olja. Så att, att det är en... Men det är... Du får säga stopp alltså när... Men att det, det är... Det här var till Anders. Det, det är en... Men vad som... Till skillnad... Alltså i Iran, Irakkriget så, så plockar man då fram dokument som sa att Irak försökte skaffa sig kärnvapen genom att skaffa uran från Niger då, som har Iran. Och så fixade man dokument från den Nigers president och utrikesminister. Sen så som då vissa centrala neokonservativa också var involverade i då. Och italienska, del av italienska underrättelsetjänst. Och då, och där var det signerat, dokument signerat av president och utrikesminister, men det var ju alltså fel signatur och fel utrikesminister. Så att, att det blev ju avslöjat ganska lätt det här då. Och den, men det här, alltså när det gällde hur man utvecklade eller hur man genomförde, startade snarare, Libyenkriget var mycket mer sofistikerat, ska jag säga. Alltså det var en helt, och då framhävdes då den här alltså responsibility to protect och alltså humanitär intervention och så vidare. En diktatur, alltså man skapade, framhävde idén om en diktatur som stod mot folket, så att säga. Och det är en diktator som stod mot folket. Och det var, jag menar, alltså det är klart att Gaddafi var ju i någon mening en diktator, men det var alltså vissa stammar som stödde honom och betydande stammar som var emot honom. Men att det var, alltså, det var ett inbördeskrig mellan stora betydande grupperingar. Man kunde se på demonstrationer vid Benghazi att det var våldsamt stora, alltså det var ju, ja, inte tiotusentals utan hundratusentals folk som stödde rebellerna i Benghazi. Medan det var ännu större demonstrationer i Tripoli till stöd för Gaddafi och mot bombningen och så vidare i sommaren förra året. Och det betyder lite kort sagt att det var olika grupperingar och Libyen är ett ganska fragmenterat land, eller delat, splittrat land. Och det har, jag ser det. Och det tror jag är en avgörande aspekt. Och om det hade varit så som hela den, ska jag säga, nästan den västliga pressen framhävde, att det var en diktator mot folket, så att säga, så hade det blivit någon typ av demokrati efter det att diktatorn har liksom då rensats bort. Va? Men istället så har vi fått ett fragmenterat stat med då en, alltså någonting som kan nästan liknas vid medeltida italienska stadsstater. Alltså de militära styrkorna är helt uppsplittrade och kontrolleras av de lokala staterna. Tripoli kontrolleras av Misrata, Sintan-milisen och islamisterna. Olika delar av, stan kontrolleras av olika grupperingar. Och så är det, alltså, i Banu Walid så är det Varfalla-stammen som har kontroll, så att säga, som till, alltså, betydande del av stödde Gaddafi och som är den största stammen på en sjättedel av befolkningen. Och det är en... Och i söder så är det också stammar som är mera till stöd, alltså högre grad till stöd för Gaddafis inriktning, medan då de i norr och nordöst, så att säga, framförallt har varit oerhört kritiska. Men nu har man fått en totalt fragmentering. Det, och det, alltså nu har ju hela välfärdssystemet fallit samman, alltså, och staten har fallit samman. Och det är liksom en trist utveckling, kan man gott säga. Och när man då intervjuade Medvedev och Afrikanska unionen och så vidare om Sydafrika till exempel då, som stödde FN-resolutionen, så säger de då att det här, vad som genomfördes, var inte alls vad som sades i FN-resolutionen. Då skulle vi ha konsultationer.
Men istället så startar man ett krig. Och det är en, och då kan man säga att, alltså Afrikanska unionen och även Medvedev var alltså den ryska dåvarande presidenten var helt lurade. Det är ju vad de säger själva. Alltså Jakob Zuma säger då att de som genomförde den här operationen också måste ställas till ansvar. Alltså NATO måste ställas till ansvar, säger då säger Jakob Zuma då, men som representant för Afrikanska unionen. Så att det och Medvedev säger att de sa att vi skulle ha konsultationer och så börjar de starta ett krig. Det var inte så. De sa att det inte skulle bli några militära operationer. Det var därför vi röstade som vi gjorde. Va? Så det hela är lurendrejeri. Alltså, är det inte god svenska? Thank you.